Välkomna ska ni vara till matkanalen av Arla. Det här är Lisa Hallberg. Med mig har jag Rasmus Björk. Idag ska vi laga snabb mat. Det godaste menyn som finns. Ja. Vi kommer göra kanonmenyn. Nu åker vi. Ja. Nu är det så här att vi ska laga snabbmat i tävlan med snabbmat. Vi kommer ta in vår praktikant Matilda som kommer cykla till en hamburgerkedja och köpa en meny med nuggets, pommes frites och en sån liten frappuccino. Mockafrappe. Ja, en mockafrappe. Och sen kommer hon hoja tillbaks. Oj, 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 oj. Och så kommer hit och så ska vi vara klara med det här innan hon är här. Känns svårt, men... Just nu, jag har en fritös och allting ska friteras. Vi kommer inte ringa, hon kommer få cykla dit och så vänta. Ja. Jag tror att vi kanske har 25 minuter på oss. Det är väldigt fort, känner jag. Och det ser ju självklart vara godare också. Men det kommer det bli. Ja, men det kommer absolut bli. Kolla, här kommer hon. Du, där. Hallå. Hej. Ja. Den ska på också. Den är på. Vi vill ha nuggets och två dipsåser. Och pommes. Och mocka frappuccino. Ja. Och ta med. Och en mjölk. Okej, så här. Okej, nu. Jag har dragit igång den. Okay. Du ska ta fram kyckling. Vi kommer göra lite mer spicy nuggets. Ta en skärbräda. Nu är jag jättestressad och jag är jättepedagogisk. Jag tar två potatisar. Nu ska jag skära upp mig i nuggets size. Ja, exakt. Nugget size. Och jag skär pommes frites i pommes frites size. Det här är en nugget. Det är en nugget. Det är en nugget. Det kommer ju också bli större av panering. Precis. Är det här också en nugget? Det där är också en nugget. Kommer du fråga det varenda gång du håller på att titta på en nugget? Och jag kommer göra så här. Jag skär mina pommes frites. Och sen kommer jag koka dem så att stärkelserna går ut. Ah, med ättika va? Exakt. Du vill ha ut stärkelser. Du vill inte ha så mycket stärkelse kvar. För stärkelsen gör också att potatisen inte blir lika krispig. Och att den blir brun. Och vi vill vara ljusa, fräscha pommes frites. Jag tror faktiskt, vi har ju bara beställt en pommes frites. Vi sa inte plusmeny. Du glömde det. Åh, besvikelse. Nej. Åh, kommer det komma en liten, och man vet ju hur de snålar den där sen. Gör de det? Jaha, det ser aldrig ut som på bilden. Och du skulle göra 9 nuggets, eller? Ja, exakt. Ja. Nu har du många nuggets. Nu har jag. Okej, sen ska du blanda typ 2 deciliter gräddfil med 2 matskedar paprikapulver. Två, sa du? Ja, ta två. Ta en 2/3 av den. Ska jag höfta 5? Ja, höfta. Jag älskar skålen. Du hittar en tallrik. 2 teskedar. Ska jag höfta det här också? Har du... Nej, men det här är ingen... 2 teskedar. Vi gör så här också. Finns det ingen tesked här? Är det här en tesked? Känns väldigt... Okej, vad sa du? 2? Ja. Det är väl typ... Ja, kör. Bra. Typ jättebra. Hade du in här? Ja, lika mycket. Nej, den här är inte absolut. Vad som är viktigt om man är stressad, vad är det, med det är att man bara andas och tar det till lugn. Så. Kolla, jag är också stressad. Okej, vad ska hända med den här? Den där ska du blanda... Kycklingen? Ja, exakt. Så den där ska du liksom blanda, marinera upp kycklingen. Okej. Så. Nu har jag tappat räkningen. Snart har du nuddat alla. Ja. Så. Nej, så. Perfekt. Ja. Och så tar du en tallrik där, så. Och så kör in dem i kylen. Så tar vi det här. Nej. Jag vill bara ställa ur bild. Nu är de här färdiga. Ja. Vad ska jag hålla? Ska jag ha 2 deciliter mjöl kan du ta. Torrpaneringen är liksom. Glöm inte att vi finns på TikTok nu. Nej, glöm inte. In på TikTok, sök Arla mat. Det spelar en roll hur mycket det är. Det är 2 deciliter. 1 deciliter. Där. 2 deciliter. Så. Woop. Där ska jag. Och så ska det puffa lite. En socker, eller? Du ser... Matilda är på restaurangen. Det är salt. Så. Okej. Okay. Jag går in med potatis i det sjudande vattnet. Nej. Okej, okay, och sen kan du kan bara ta en gaffel där och röra runt så att du slipper stå som att du vaskar guld. Okej. Okay. Det är oroväckande att du inte har börjat panera den. Ja, men då ska vi se. Då ska man ha 2 olika, antingen händer eller gafflar. En blöt och en torr. Ja, eller 2 små händer som bara... Jag trodde jag hade kommit på något där. Ja, men alltså, du har helt rätt. Nej, här är en blöt hand, en torr hand. Ja, men den här... Nu blev det en blöt, en torr. Börja om. Nej, inte börja om. Så blöt hand, torr hand. Blöt hand. Ja, men nu är båda torra. Jo, exakt, du får ju bara hitta en ny hand som är blöt eller torr. Okej, då blir den här blöt. Så. Ja. Följ mig på min fotbollskanal på YouTube. Där jag... Vad är det du heter på YouTube? Maparax heter jag. Maparax, såklart. Spis in Maparax. Blöta torra händer, you name it. Du står och pysslar med pommes. Jag vet inte, det händer det här. Ingenting här. Så, du sa nuggets först och det är det viktigaste. Det står jag ansvar för. Ja, men vad är en nuggetsmeny utan pommes? Men kolla nu, fina 5 stycken fina nuggets är på G. Nu cyklar hon på bakhjulet tillbaks. Och då
dålig kondis. Jag vet inte, nu börjar tog jag de här. Har ni inte redan prenumererat, då gör ni det nu innan jag blir arg. Bra där. Okej, okay. Pommes fritesen kommer ju aldrig bli klara. Nej, men hur går det för dem? Ja, men dåligt. Kolla, Matilda skickar en bil. Hon sitter fast. Nej, sitter fast. Det är så otroligt. Hon är älskad människa, men talanglös navigatör. Nu börjar det ta sig här. Ja, men de, exakt, lite. Så får de liksom läggas upp där på, skärpa upp dem där. Vi sa när lite panera om dem. Just det. Mellan det är tanken då att jag ska förfritera dem här. Men Parax, ja. Skärpa upp den där. Åh, fint ju. Det ser fin ut. Ja, men det är hallå det här. De här är snyggare än de från snabbmatskedjan, skulle jag säga. Man ser mer äkta, autentisk ut. Det är ju bättre, det är bättre pippi. Råvaror. Det är liksom inte någon processerad, nej, formpressad gammal, nej, kycklingröf. Vi ligger bra i tiden, tycker jag. Ja, jag tror, okej. Okay. Frappen. Den tror jag att... här, vi ser. Här ska vi se. Kolla här. Den här är typ, den är ju redan klar. Ja. Typ. Men ja, man måste ha, vi ska ha lite is, vi ska där ha en blender. Is. Vi ska ha grädde. Exakt, vi ska, ja, men grädde, vi ska vispa grädde. Jag kan vispa grädde. Vet du vad jag gjorde nu? Vad gjorde du nu? Tog ut pommes frites här i en stekpanna. Så. Bara. Oj! Ja, så här. Oj! Nej! In i frysen! Får en plats! Såklart! Det är proffs! Oj! Fysiskt omöjligt. Det är bra. Så varför ligger den i frysen? Men jag kylar ner den snabbt. Egentligen vill jag... Alltså, jag har på, jag har faktiskt... laborerat som tusan med pommes frites. På en restaurang jag jobbar. Så att jag hittade så många lösningar för att få fram så att det blir exakt som typ snabbmatskedjan. Krispig men ändå sladdrig. Det här ska vi veta. Det här är Jag vet inte vad jag håller på med. Ja, kör. Det här ska vi veta. Det här är en nyhet. Det här är iskaffen. Aha. Med smak av hasselnöt. Och det här gillar jag. No added sugar. Känns onödigt att ha det. Det tycker jag om, kan jag säga. Ja, vänta. Ta en till. Och så tar den in i den här kameran. Har ni sett på maken den här nya iskaffen? Det är en riktigt härlig nyhet med smak av hasselnöt, tycker jag. Vänta. Ta igen och så öppnar du igen och så tittar du in i den kameran där. Har ni sett på maken den här nyheten iskaffen med smak av hasselnöt och no added sugar? Nej. Hasselnöt. Ta det igen. När ska han inse att de driver med honom? 19 tagningar. Jag tror att vi kan klippa ihop det där. Det är en kanon, va? Ja. Ska det här ner där? Okej, okay, jag tar den. Men det där ska i där. Ska isen i först? 6 isbitar typ. Det här 4 typ. Nu leker vi inte. Så. Och sen ni med den här. Typ. Sådär. Okej, okay, då kör vi. Skynda på den där nu. Otroligt ju. Vet du det? Ta, nej, men du behöver inte göra. Ta bara en sked. Ta en sked och stoppa i den och så smakar du. Smakar den? Svingott. Ja, då tar du ett glas. Klär kanterna med chokladsås. Jag tror jag blir så hunsad här. Så det inte jo, men hon är på väg. Men vad är liksom glas? Jag har ingen aning. Där borta. Nej, två sådana. God ben. Ja. Nej. Nej. Off cam också. Ja, men det är bra att jag off cam. Vad är det? Det är någon som... Jag tittar på det i två sekunder. Man vet att Matilda, hon har skruvat oss i bottet. Så. Sådär. Och så klär du glasen i chokladsås. Det är chokladsås, ja. Och då är det bara på kanterna, eller? Eller bara ja, överallt? Exakt. Överallt. Kan vi stänga av fritösen, är ni snälla? Så. Aha. Nu är goda rådyra. Alltså, det ska ändå vara choklad. Oj. Det där ser inte klokt. Ja. Okej. Okay. Får liksom rinna ner. Som vanligt så kommer vi inte misslyckas för att Matilda är kass på cykla. Nej, vi hade misslyckats utan tvekan. Hon har haft lite otur på vägen. Men det känns skönt att hon är kass på cykla. Tillbaka till dig Matilda, hur går det? Vill du ha hård grädde eller lite fluffig? Fluffig, alltid godast. Som din frisyr. Okej, måste lägga upp nuggets för någonting. Nuggets. 6. 7. Du är igång på fritösen igen. Du är igång fritösen. Vad gör du nu? Den har sågat på fritösen. Nej, men det är inte det gott. Nej. Ingen kommer ihåg en feg. Sådär. Hallå. 5, 4, 3, 2, 1. No. Du har tagit hörna. Dipsås kan vi ta fram också. Det är faktiskt en... Där ja. Det här är nyhet, va? Det är nya grejer. Ja. Ranch. Det här är alltså en färdigblandad dipp. Det är ändå kul att det tog ändå många år innan man slapp blanda dipp själv.
Mm. Men nu är det här. Så här. Det är som hjulet har uppfunnits. Verkligen. Och vad gott det var. Vad är det? Ja, men vilken är favorn? Jag lutar den amerikanska ranchen. Jag vill luta mot den. Nu ska jag ta en sån här. Toppa den i den här. Jag tror du verkligen misstänker förlora det här. Mm, jag också. Ja, vi har ju material. Vi ringa, jag är orolig. Ja, jag är lite orolig också. Men vi har vunnit i alla fall. Vad ja, känner ni sig? Det har vi gjort. Ja, titta där. Tack så mycket. Oj. Oj, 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 oj. Vad har vi här då? Vad har vi? Var har det varit Rotebro? Nu jämför vi det här. Jämför vi. Vi svält. Ja. Ta den goda först, våran först. Och sen tar du den. Nej, men konsistens är mycket bättre smak. Det är det. Nej. I våra. Ja, ja, förlåt. Precis, exakt. Kolla här. Mm. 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 Ja, saftig. Mm. Mm. Spackel. Den var inte alls lika livlig och härlig. Och så här, för du får ju aldrig nyfriterat när du har, alltså när den ska cykla så långt. Nähä. Mm. Oj, okej, den var... Ja. Först, det var ju en chokladmilkshake. Det är det godaste som finns i hela världen. Det är ju doping. Så det här vinner vi för att vi är den enda som har gjort en frappe. Exakt. Så, det var allt för oss nu. Vi vann med 3-1. Ja. Vinst i den här. Ja. Vinst i kyckling. Ja. Förlust i pommes frites. Vinst i dipsås. Ja, så 3-1. Stabil seger måste jag säga. Tack för att du kom. Glöm inte att prenumerera, tryck på ringklocka. Så ses vi snart igen. Tack för att ni tittade. Ni är kanon. Hej då.